Fru talman! Under många år har Sveriges migrationspolitik gått i en alltmer restriktiv riktning. Visumregler har blivit tuffare, försörjningskrav vid anhöriginvandring har införts och hyresersättningen för dem som väljer eget boende har sänkts och slutligen slopats. Det är bara att nämna några exempel. Den nya migrationsprocessen skulle egentligen inte leda till en mer restriktiv politik, men så har ändå blivit fallet. Och det var tvärt emot lagstiftarnas intentioner. Och ändå är det så att Sverige redan har blivit prickade flest gånger för att ha brutit mot FN:s tortyrkonvention och skickat tillbaka människor till länder där de har riskerat tortyr. Det är dags att försöka vända den här utvecklingen och se till så att Sverige blir ett föredöme när det gäller en human asylpolitik. Situationen för ensamkommande barn är särskilt bekymmersam. Efter en ofta lång och svår färd hit så tvingas dessa ungdomar bo lång tid i transitboenden i ankomstkommunerna innan de kan komma vidare. Och 2009 så kom 2250 ensamkommande barn till Sverige. Och i år väntas ungefär 2400 barn komma. 9 ankomstkommuner tar först emot barnen som sedan slussas vidare till kommuner som har avtal med Migrationsverket. Men tyvärr så har inte alla kommuner avtal med Migrationsverket, vilket gör att de tillfälliga boendena där barnen kanske skulle vistas en 2-3 dagar blir allt annat än tillfälliga. Trots oerhörda påtryckningar från allt från Migrationsverket till migrationsministern så är det endast 170 kommuner som har avtal med Migrationsverket om att ta emot ensamkommande barn. Nu har också barnombudsmannen kallat till sig 10 kommuner för att diskutera mottagandet eftersom platsbristen är akut. Konsekvensen av att alla Sveriges kommuner inte gemensamt tar ansvar för flyktingmottagandet är att barnen far illa. De får inte det psykosociala stöd som behövs. De kan känna en oro och en osäkerhet inför framtiden och asylprocessen försenas. Det är orimligt att fortsätta mottagandet på det här sättet. Fru talman, den borgerliga regeringen har inte gjort mycket för att förbättra situationen för ensamkommande barn de senaste 4 åren. Idag så fokuserar regeringen istället på att återsända så många som möjligt. Regeringen har i förra årets regleringsbrev till Migrationsverket uppdragit åt Migrationsverket att undersöka möjligheten att inrätta omsorgscenter, alltså svenskledda barnhem, i länder som Afghanistan och Somalia. Det är alltså länder som utrikesdepartementet samtidigt avråder alla svenskar från att resa till. Jag tycker det är oacceptabelt att samtidigt bygga barnhem utomlands i syfte att skicka tillbaka ensamkommande barn som inte har någon som kan ta hand om dem i hemlandet. Fru talman, för det första så bör kommuner inte kunna säga nej till att ta emot ensamkommande barn. Det är viktigt att hela Sverige står upp för en solidarisk asylpolitik och hjälper till att ge dem som flytt från krig och förföljelse en bra start i det här landet. Att segregationen är stor i Rinkeby är precis lika problematiskt som att segregationen är stor i Danderyd eller i Vellinge. Vi gröna menar att kommuner inte ska kunna säga nej till att ta emot ensamkommande barn, för att kommuner säger nej trots full ersättning från staten skapar en svår situation för de kommuner som är ankomstkommuner och bidrar till en väldigt osäker tid i början för personen som kommer till Sverige. Och just därför så är det väldigt viktigt att hela Sverige står upp för en solidarisk asylpolitik. Och för det andra så är det av stor vikt att ensamkommande barn får en god man så snart som möjligt efter att de har kommit till Sverige. Den gode mannen är både vårdnadshavare och förmyndare. Han eller hon ska företräda det ensamkommande barnet i alla frågor som rör deras personliga, ekonomiska och rättsliga angelägenheter. Idag så får ensamkommande barn ofta vänta mellan en vecka och 3 månader innan en god man utses. Vårt mål är att en god man ska utses inom 24 timmar för att kunna ta tillvara på barnens intressen och vara ett stöd. Som ensam minderårig i ett främmande land efter en lång och svår tid på flykt så behövs den tryggheten och den ledsagningen. Och för det tredje så tycker vi att Sverige måste stoppa avvisningarna av ensamkommande barn till Malta och Italien. Dessa länder behandlar asylsökande på ett inhumant sätt och tar inte hänsyn till att de som återsänds är minderåriga. Rapporter från människorättsorganisationer talar om barn som bor i förvar, ibland under fängelseliknande förhållanden, om barn som inte får tillgång till skola,
sjukvård, god man eller få information om sina asylansökningar. Redan idag så finns en undantagsregel som kan användas. I Migrationsverkets regleringsbrev så bör det skrivas in att Sverige ska använda sig av dem och inte skicka tillbaka personer till Malta och Italien. Så har vi redan gjort för Grekland och så skulle vi också kunna göra för dessa länder. Fru talman, Sverige har också skrivit under barnkonventionen men inte införlivat den i svensk lagstiftning. Det innebär att barnkonventionen inte blir så mycket mer än fina ord på papper. Men Sverige måste garantera att barns rättigheter inte åsidosätts. Det är inte rimligt att grundläggande rättigheter för barn som ska gälla alla oavsett härkomst inte gäller för de som har det allra svårast. Tack. Tack för det. Och i Maria Färms anförande instämmer Bodil Ceballos, Tina En och Åsa Romson. Och det är också så att Kent Ekeroth har begärt replik. Varsågod. Ja, så var vi här igen med ensamkommande flyktingbarn. Det har visat sig när vi gjort tester i Norge och i Danmark att i Norge så var det så att de testade flyktingbarn. Det visade att 9 av 10 ljög om sin ålder. De var över 18 år gamla när vi gjorde de här tandtesterna. I Danmark gjordes ett liknande test. Och det visade att 71 av 120 så kallade ensamkommande flyktingbarn var över 18. De ljög också om sin ålder. Man kan ju fråga sig, är mönstret i Sverige annorlunda? Jag ser ingen anledning varför det skulle vara annorlunda i Sverige. Jag tror att en väldigt stor andel av de här många flyktingbarnen som nu kommer de facto inte är barn. Utan de ser det här som en ny motväg in i Sverige. Så att det måste kontrolleras för det första. För jag betvivlar det väldigt starkt. Och sen så det här med gemensamt ansvar. Du pratar om att alla kommuner ska tvingas ta emot. Jag är säker på att du tror att invandringen är en fantastisk ekonomisk tillgång. Och varför ska kommunerna tvingas till det? Det måste ju vara i deras intresse att ta emot alla om det nu är så fantastiskt bra med invandrare. Maria Färm, replik. Tack. Ja, ni brukar ju ofta hävda att människor som kommer hit ljuger om sin ålder till exempel. Men det är faktiskt så att oavsett vilken ålder som man anger så behandlas ens asylansökan på samma sätt. Har man skyddsskäl så får man stanna oavsett om man är vuxen eller om man är minderårig. Men det är också så att ungefär hälften av dem som kommer som ensamkommande barn, de är 16-17 år ungefär och det finns inga totalt rättssäkra eller saker som man kan se att man kan vara helt 100% säker på ålder. Men däremot så vet vi också att hälften är under 15 år och vissa är till och med under 7 år. Så att försöka måla ut människor som lögnare, det är ingenting som jag tycker ligger i dina intressen. I alla fall inte för de som är väldigt unga. När det gäller att hela Sverige ska ta ansvar så finns det tyvärr vissa åsikter i landet som handlar om att man inte vill ta emot ensamkommande barn. Och därför så tror jag det är någonting som vi måste förändra. Och det är tyvärr synd att alla inte ser fördelen med ett solidariskt mottagande. Men då får vi ändra det. Tack. Kent Ekeroth, replik. Du är säkert medveten, precis som jag, att om man är klassad som barn så får man ömmande omständigheter. Det blir alltså lättare. Det är samma sak i kriminalpolitiken. Om man är barn så får man lägre straff. Om man är barn så är det lättare för att få stanna i Sverige. Vilket givetvis innebär att om de ljuger om sin ålder så gör de det av en anledning. Annars skulle det inte finnas en anledning att ljuga om det. De gör det för att de får lättare att stanna. Och ljuger de om sin anledning att stanna i Sverige, då ska de inte få stanna längre. Och är de inte barn så ska de inte få de här ömmande omständigheterna heller. Mycket enkelt princip. Maria Färm, replik. Alltså, vid alla fall där man ifrågasätter om åldern som är angiven inte stämmer så kommer att Migrationsverket också att utreda ifall det finns en grund för att de har uppgett fel ålder helt enkelt. Så är man osäker så kommer man också fråga och se ifall åldern stämmer eller inte. Så du kan nog vara ganska lugn med dina farhågor. Tack, replikskiftet är avslutad och det finns inga ytterligare talare anmälda under rubriken Migration, integration och invandring. Och då övergår vi till att debattera ämnet näringsliv och den första anmälda talaren är Börje Westlund. Ja, tack, fru talman. Det är ju så att när man ska debattera näringsliv så tänker jag så här.